hastighet om man då dyker neråt som Mikael gör nu i vänstersvängen. Och har man hastighet framåt så kan man omsätta den i höjd genom att stiga som man gör det i en looping. Det är ju något som många inte är förknippade med avancerad dykning. Man har hällt oss fram innan man gick in i de här klassningarna, så att superkubben, den är tillkommen när man klassar den. Och då fick man inte flyga, men i den gamla instruktionen som togs fram en gång i tiden så står det att får användas för avancerad flygning om piloten är väl kunnig på flygplansprestanda. Ja, jag har redan förstått att han trivs på lite lägre höjd med den här maskinen. Han säger att han kan ha en vinge i marken när han flyger. Jag måste kika på den. Det finns faktiskt lite skrapmärken i högervingen. Vi ska se nu om han får ner den. Ja, det är väldigt nära. Det här är ju ingenting som någon ska prova på som inte är väl influgen på flygplantypen. Det blir ju en liten markeffekt under vingen så att han får pressa ner vingen för att få den ner mot marken på den låga höjden. Det är ju allting för hand. Det finns inget högteknologiskt. Det är klaffen, det är som handbromsen på en gammal Volvo. Man ska landa som det flygplan, så vindglider man. Det ser vi här. Man flyger orent. Skevar och trampar sidroder och håller kursen, men flyger liksom med vänsterdörren först. Och på det sättet så skuggar man den vinge som är längst bak under flygningen och gör att man får en bättre sjunkhastighet än man skulle få annars. Ja, men avslutet är annars. Han gjorde det i planflykt. Moderna flygplan. Ja, många säger ju att motorn stannade, det gjorde den inte, den gick fortfarande, men den gav ingen effekt, varför då? Ja, han har ingen ryggförgasare i det där flygplanet, utan när han ligger på rygg så kommer ingen snurrandes, så att då ger den ju effekt med en gång, och det kommer vi också se på Tigerbottenmaskinerna här, att de stannar i ryggläge. Men den stannar inte i loopingen här, för det här hade han ju positiv belastning. Han trycktes alltså ner i flygplanet under manövern. Det gissar jag att han med en looping följd av en vinglidning sätter ner och avslutar sitt program. Och det är ju fantastiskt låg och fin. Ja, han är sannolikt värd en applåd. Den här loopingen han gör, det ligger på en fantastisk känsla för flygning. Och Micke hade en särskilt duktig pilot.